är taggad. Ja, det är Simons första och sista runda i år. Första och sista rundan. Känns bra. Det är blött och det känns bra. 100 meter. Det kommer bli hole in one. In the hole. Ja, den är med i spel. Den är med i spel. Det är bra. Oh, grymt. Simon för birdie. Ja, det är sjukt bra. Den är bra. De var safe. För igel. Det är bra birdie-chans där. Alltså, vad är det som händer? Det är typ ett en storm. Simon har birdie-putt. Oh! Det var det sjukaste jag sett, Simon. Nu har Simon chans på par. Ja, det är bra. Det ser skönt ut. Oj, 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 bra. Tiger Woods-klass. Gick det dåligt? Ja. Var det nära då? Simon puttar här. Från green till... Ja. Där snackar vi känsla. En bra ändå. Amen. Yes. Thank you.
Den är bra. Svårt att se, men den kan vara på green, va?